Ja, då har jag installerat lysslingan här uppe. Ska ni få se skillnaden. Så. Tycker det lyser upp riktigt bra. Så hamnar det ju bakom här. Så det bländar inte. Så. Så den var lite lång så den gick ner, men det tycker jag är bra för när jag sitter i den här stolen så får jag lite ljus som skiner dit. Och när jag sitter, oj, jag gör lite snabbt, jag har verkligen stökigt. Så ser det ut så här. Lyser upp ordentligt, det är ju när jag sitter här med datorn och ser med mina pantalonger. Ja, så ser det ut. Så det där är min sovplats. Och det här är Mattias sovplats. Han har inte haft någon belysning här. Men den här belysningen som jag hade tänkt ha till växtbelysning som jag insåg inte var någon mening med att ha. Satt jag upp i taket här. Så går en sladd här och så en liten dosa och så en dosa här. Jag sätter på den så ser vi någonting. Så. Det här var ju faktiskt ganska häftigt. Det var bra för att risken är ju att han bara kolla att han sitter blir bländad. Men här i den här så kan du blända ner. Ska vi se här. Här, varför gjorde den inte det? Jo, nu. Se. Vad duktig jag. Jag bländar ner. Så, ser du? Vi precis jättelite och så. Just det, så. Så kan jag blända upp. Maximalt. Rött, grönt, blått eller vitt. Och sen alla färger däremellan. Och vill man ha det riktigt hemskt så gör man något sånt där. Eller så. Eller så. Men det bästa var ju faktiskt dimningen. Ska vi se. Jag tycker inte alltid den här dosan lyder mig. Men vitt vill man ju oftast ha sådär. Och ser ju riktigt bra. Och i och med att det är en dosa så kan han tända nerifrån. Och den här lådan är bara en massa batterier. Så det här går inte till något elsystem. Så det är lätt system att ha med sig. Om man nu skulle vilja det. Mattias har ju en dosa här eller vägguttag här, men han tycker inte om att ha något där för att han sparkar till med foten, så därför så vart det här bra. Vi får se vad han tycker när han kommer. Och så off, så on. Här kan man ju leka med. Men den här, det här är den här receivern till den här dosan. Jag måste nästan rikta emot den för att det ska lyda mig. Jag ser, nej, men jag kanske var på blått. Nej, det är inte alltid den lyder. Ja, i alla fall, så ser det ut. Dagens jobb alltså var det innejobb för att det har regnat hela dagen.
Det är bra att få sådana grejer gjort också. Ser ni hur det ser ut där uppe? Jag står här nere och ändrar belysningen. Ja. Det var allt härifrån idag.